أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. لا حول ولا قوة إلا بالله. علي بن أبي طالب عليه السلام föddes i Kaaba, Guds hus, och han var med den heliga profeten när han var i Ghar Hira, i grottan där uppenbarelsen först skedde. Han var den tredje av profeten och hans kära hustru Sayyida Khadija. Han var den första att acceptera islam. Han är den som fick utstå sorgen av att begrava profeten med sina egna händer och sedan se dem som tog rättigheterna ifrån honom. Och han fick se hur profetens dotter, hans hustru Sayyida Fatima salamullahi alayha, bli illa behandlad. Denna man är trött på denna värld. Han är trött på orättvisan. Han räknar nu sina dagar. Han räknar dagarna till den dagen då han ska bli fri från detta fängelse. Den dagen han kan fira, den dagen som blir hans id. En natt som denna gick han till Kufas moské för morgonbönen. På vägen dit så fastnar dörren. Den sitter fast. Han kan inte öppna den. Det är som att han säger till dörren: "Å dörr, var inte en barriär mellan mig och min herre." Och han rycker upp dörren. Men en spik fastnar i hans kläder. Och han lyfter bort kläderna från spiken och sveper in sig i kläderna och går mot moskén. Ankorna klagar med sitt klagande ljud, som om de inte vill att mästaren Ali ibn Abi Talib ska lämna. Det är som om de vet vad som kommer att hända. Han går in och ser en man ligga på marken. En man på mage som döljer något under sig. Imam Ali alayhis salam väljer att väcka Guds skapelse till att gå och be till Allah subhanahu wa ta'ala. Han går och gör två rakat salat. Han dyrkar Allah subhanahu wa ta'ala. Och sen det ljuvligaste av ljud. Tänk er, ni hör detta ljud. Adhan, ropet till bön. Luften vibrerar i Kufas stad. Och folket hör den ljuva stämman, den ljuvaste av ljud. Imam Ali alaihissalams adhan. Luften ekar hans adhan. Och han går ner och lovprisar Gud. Han lovprisar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannoliken den bästa av lov och pris tillhör Gud. Och han väljer att gå till sin mihrab. Och han blir djupt försjunken i sin bön till Gud. Han står nu i qiyam. Och vi ser honom gå ner i ruku. Och han går upp och sen går han ner i sujud. Och nu helt plötsligt öppnas leden bakom. Och en man rusar fram. Han rusar fram med någonting i sin hand. Imam Ali alayhis salam höjer sitt huvud från den första sujud, och där i detta ögonblick kommer en man vid namn Ibn Muljim, lanatul alay,
Och han hugger Imam Ali alayhi salam på hans huvud. Han hugger honom med ett giftigt svärd så hans huvud delas upp. Och ett sår uppstår, ett djupt sår på hans huvud uppstår. Och blodet forsar ut från detta sår och täcker hans ansikte. Och täcker hans skägg med blod. Detta är den dag Imam Ali a.s. har väntat på. Detta är hans id, den dag han kan fira. Imam Ali alayhis salam, han klagar inte av smärta, han klagar inte av sorg. Nej, han är glad. Han säger Bismillahi wa billah wa amillati rasulillah fustu wa rabbil kaaba. I Guds namn och för Guds skull och på sändebudets väg vid Herren av Kaaba har jag segrat. Allahu Akbar. Imam Ali alayhis salam, vi vet hur modig du var. Ingen kan ifrågasätta det modet du hade på slagfältet. Ingen kan ifrågasätta den tapperhet och den skicklighet du visade prov på i Badr och Uhud och Khandaq och Hunain. Ingen kunde komma nära dig på slagfältet. Det är därför de går när du är så mest koncentrerad, försjunken som du är i bön till Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ali alayhis salam, han lindar in sitt sår. Vi har skapat er av jord och kommer låta er återgå till jorden och sedan låta er uppstå från jorden. Det är som att vi hör ett rop från en vän från ovan. Detta är Jibrail alayhis salam, ärkeängeln som ropar vid Gud. Förstörd är idag pelaren av vägledning. Nu har flaggan av fromhet fallit. Och Guds starka rep har nu huggts av. Ali al-Murtada har nu dödats. Och den värsta av skapelsen har dödat honom. Wa imama, wa musiba, inna lillah, wa inna ilayhi raji'un.